Det här är vad man ska äta då eftersom det är det är mest miljövänliga matmässigt insekter. Det är proteinrikt, det är miljövänligt och, ja, och det smakar väldigt väldigt gott säger de som äter det. Där. Kan vi lära oss detta till det tror du? Ja, men alltså vi ska få lära oss hur man gör bananpannkakor av mjöl som man då har gjort av insekter och malt ner så att det är liksom vad som ett pulver, men just så där är det kanske inte så aptitligt. Nej. Det hade ju inte varit om det såg en kossa här heller som mu uh, och så ska du äta den. Men hur man gillar du? Ja, det gör jag faktiskt. Ja, och de kanske inte är så äckliga när de kryper omkring på botten eller? Ganska. Mm. På Peter Ide hoppade en, vad är det en eller? Jag tror det var. Ja. Ja. De här ska man kunna äta det. Är det vi ska prata om lite senare. Proteinrika ja. och bra ja. för miljön. På ja. vilket sätt? Vi gör bananpannkakor faktiskt ja. av några.